Hej och välkomna till dagens sändning. Vi har med oss B3 Consulting Group som kommer representera. Önskar ni att ställa frågor så gör ni det i formuläret som ni hittar till höger av sändningen. Med det sagt så lämnar jag över ordet till er. Varsågoda. Tack så mycket och varmt välkommen till en presentation av B3 Consulting Groups första kvartal 2026. Jag heter Katarina Lundqvist och jobbar med IR och kommunikation här på B3 och kommer alldeles strax lämna över till Daniel Julin som är vd och André Karlsson som är CFO. Lite senare i sändningen kommer du också få träffa Peter Svenonius som kommer berätta om B3s arbete med AI-agenter. Och precis som alltid så kommer vi på slutet ha en frågestund där ni gärna får ställa frågor. Antingen via formuläret bredvid eller via mejl till ir@bt.se. And shortly after this presentation we will also publish a subtitled version on our website. Så, med det sagt så lämnar jag över till dig Daniel. Tack så mycket Katarina. Innan vi dyker in i detaljerna så tänkte jag säga några ord om helheten och våra senaste förvärv. Det är ett ganska svagt kvartal och det är trots att stora delar av verksamheten går faktiskt mycket bra. Flera dotterbolag har full beläggning, men vi har också andra bolag som tynger resultatet. Och de bolag som är exponerade mot AI går ju väldigt bra. Men det som sticker ut på nedsidan skulle jag säga det är de bolag som är kopplade till förvärvet av Webstep. Webstep förvärvades 2024 och är idag uppdelat i B3 Beyond, B3 Link och B3 Engage. Hade vi inte haft Webstep-förvärvet, då hade vi bara haft ett tapp på 0,8%. Så 80% av tappet kommer ifrån Webstep. Vi har förlorat 70% av intäkterna, 2/3 av antalet anställda. Många nyckelpersoner har lämnat, men vi har också gjort en hel del frivilliga avsked. Totalt sedan vi köpte det så har EBIT ackumulerat upp till ungefär 15 miljoner och vi har en köpeskilling på 38. Så att det har kostat oss över 50 miljoner att genomföra det här förvärvet. Och varför har det här hänt då? Jo, men jag skulle säga att vi har nog underskattat utmaningen att ta sig an ett bolag som går svagt och integrera det i verksamheten. Integrationen har varit svagt genomförd och vi har inte tillsatt tillräckligt mycket resurser. Dessutom har man haft faktiskt lite otur. Det har varit en tuff marknad. Man har tappat nyckelpersoner som sedan har tagit med sig andra medarbetare. Och vi har mycket att lära från det här, skulle jag säga, misslyckandet. Tittar vi på några andra av de förvärv vi har gjort så är ju Polen, det är ju mer av en framgångssaga. De har en lång historik av lönsam tillväxt. Man fick ett hack i kurvan föregående år när man tappade 2 större kunder. Trots det så har man behållit lönsamheten och nu försvinner de 2 kunderna ifrån jämförelsetalen från och med Q2. Vilket ser att vi kommer att ha tillväxt i Polen framöver. Så att Polen är väl då i andra ringhörnan mer av en succé. Habberstad som vi förvärvade 2025, det är väl egentligen varken en succé eller motsatsen. Man har en väldigt fin tillväxt men kämpar lite med kostnaden och behöver jobba med kostnadssidan för att nå en målnivå som vi förväntar oss. Så att lite både ris och ros på förvärvssidan. Då kliver vi över till kvartalsrapporten. Som jag redan har nämnt, då tappar vi då 5,8% i kvartalet. Vilket bara hade varit då 0,8% utan Webstep. Det är en ganska stor spread mellan dotterbolagen. Många går riktigt bra, framförallt de som är exponerade mot AI. Men också några som kämpar. Vi har en enskild retailkund som skär ner väldigt mycket. Vi har ett stort projekt inom offentlig sektor som gör att 2 stycken dotterbolag tappar väldigt mycket. Men åtminstone projektet inom offentlig sektor kommer nu att gå igång under Q2. Vi gör en EBIT på 9,8 miljoner eller 3,2%. Det stärks av att vi har jobbat mycket med kostnaderna men försvagas av att vi har kostnader för skiftet av koncernchef där jag och Martin gick parallellt under en period för överlämning. Vinsten efter skatt uppgår till 1,8 miljoner. Det ger en vinst per aktie på 12 öre. Tittar vi på de olika marknaderna vi befinner oss på så ser vi i Sverige, då är det väldigt stor variation i efterfrågan mellan dotterbolagen.
Det är en ganska avvaktande marknad inom vissa segment, mycket beroende på Irankrisen eller Irankriget. Där många projekt står och väger, blir de av, blir de inte av. Vi har andra delar av marknaden där bolag ställer om mot AI. Vi har tecknat en hel del nya ramavtal, kommer in på nya kunder, men jobbar också mycket med att hålla ner kostnaderna i Sverige. Polen, vi gör ett tapp i kvartalet, men behåller en god lönsamhet. Och framöver har vi sagt bättre och lättare jämförelsesiffror. På marknaden i Polen, då är det en starkare marknad, högre efterfrågan, men också en högre konkurrens. I Norge, även den marknaden går ganska bra, men där behöver vi jobba med kostnaderna för att nå bättre lönsamhet. Sist men inte minst så har vi också utsett till den mest attraktiva arbetsgivaren för kvinnor inom tech, vilket såklart blir en stor fördel inom rekryteringen framåt. André, vill du hjälpa oss igenom lite siffror? Yes, tack så mycket. Vi hoppar in direkt på Polen, och som Daniel nämnde så ser vi en negativ tillväxt under Q1 om 15%. Det vi ska ha med oss att det är en tydlig förbättring från föregående kvartal där vi låg på 24% negativ tillväxt. Nedgången förklaras framförallt av de här 2 större kundkontrakten som vi tappade i Q2 förra året. Och det innebär ju då, som Daniel nämnde, att det är det sista kvartalet vi ser den fulla effekten av de här kundkontrakten. Framåt ser vi ju ett starkare momentum i segmentet. Flera större affärer är vunna. Så trots omsättningstappet håller vi uppe lönsamheten och levererar en stabil marginal om 10,5%. I Norge fortsätter vi växa. Vi visade en tillväxt på nära 39%, men med ett negativt resultat. Tillväxten drivs i hög grad av en ökad andel underkonsulter. Samtidigt så har vi haft en lägre debiteringsgrad på våra egna konsulter, vilket då pressar vår marginal. Segmentet har höga overheadkostnader, men vi kommer att genomföra anpassningar för att ta tillbaka lönsamheten. Parallellt kommer vi fortsätta att investera i försäljning och tillväxt. Det svenska segmentet visar fortsatt negativ tillväxt om 12%. Och det är ju då främst drivet av sena starter på flera av våra kundprojekt. Så de kom igång senare än normalt i januari. En större kund har samtidigt minskat sina konsultinköp och ett större offentligt projekt har skjutits fram. Det är då tillsammans med de framskjutna projekten så är det de största drivarna bakom det här omsättningstappet och utgör ungefär 7 procentenheter. Resterande 5% är hänförde då till Webstep-förvärvet som Daniel nämnde. Påverkar jämförelsetalen, framförallt nu Q1, men vi kommer att se en påverkan hela vägen in i 2026, även om det är avtagande under året. Så trots det här trots den lägre omsättningen så har vi behållit vår marginal. Vi har till och med stärkt den en aning. Och det är tack vare de kostnadsjusteringarna vi genomförde under förra året med Fit for Growth. Samtidigt visar flera bolag en stark debiteringsgrad. Vi hade 5 dotterbolag som gick ur kvartalet med full beläggning. Så det är ju superkul. Normalt sett brukar vi efter den här bilden visa våra dotterbolag i ett bubbeldiagram. Det kommer vi inte göra nu i Q1 och fram. Och det är för att vi har gjort flera större förändringar i att klustra bolag. Och vi ser då att det tappar värdet i jämförelsetalen. Så därför kommer ni inte se de här bubbeldiagrammen framåt. Daniel. Tack André. Då tittar vi lite grann på omsättningen och jämför den mot Q1 2025. Då omsatte vi 324 miljoner. Det som har bidragit positivt, det är ju framför allt förvärvet av Habberstad. Vi har en liten effekt av valutakurser och en liten prishöjning. På den negativa sidan, då är det ju att vi är idag färre anställda. Vi har färre konsulter. Här pågår det ett ganska stort skifte
både rekrytering och avsked. Och tittar vi bara i Q1 mot Q4 så är vi i princip plus minus noll nettorekryteringsmässigt. Det vill säga vi har rekryterat lika många som har lämnat. Vi har ett tapp på underkonsulter och en något lägre beläggningsgrad. Apropå beläggningsgrad då, så i Sverige så minskar den då med 0,7 procentenheter och på totalen 1,1 procentenheter. Och på totalen så är det framförallt en effekt från Norge som är en proforma-effekt. Men vi har en något lägre beläggningsgrad i Sverige under Q1 och det har ju dels att göra med att vi kom igång sent på semestern. Vi har ett stort projekt inom offentlig sektor som har skjutits upp och en större retailkund som har dragit ner kraftigt. Men vi har också en hel del positiva nyheter. Vi har fortsatt vårt arbete med att teckna nya ramavtal och har under perioden fått ett ramavtal med Arbetsförmedlingen, 2 stycken större telekomoperatörer. Vi har förlängt med Sandvik och Verisure. Vi har nya uppdrag på Saab, ABB, Socialstyrelsen bland annat. Och vi fortsätter även att gå starkt inom bank och finans. Vårt polska dotterbolag har vunnit affärer i både Schweiz och Finland så att det finns gott hopp om framtiden. Som jag har nämnt då, så går ju de delar av B3 som har stor exponering mot AI går just nu väldigt bra. Och Sverige ligger ju ganska mycket efter, framförallt länder som USA och Kina. Men nu ser vi att marknaden i Sverige också börjar ta fart. Vi har siffror från Radar som säger att 76% av de tillfrågade CIO-erna, de säger att de kommer att investera i agenter under innevarande år. Vi har siffror från Future Market Insight som säger att den globala marknaden för AI-konsulttjänster kommer att växa från 11 miljarder dollar till hela 91 miljarder dollar 2035. Det är en tillväxt på 26% per år. De områden där vi ser att vi kommer att spela en roll och där det finns stor efterfrågan är då dels Cloud and AI-plattform. Det handlar alltså om att anpassa plattformar och molnlösningar och bygga arkitektur som är redo för AI. Data och AI security, det vill säga att förbereda data för AIs inlärning och inte minst säkerställa att säkerhet och lagar och regler efterlevs. Applied AI and automation, det vill säga att dels kartlägga processer och arbetssätt och sen då bygga själva agenterna som automatiserar flödena. AI operation and MLOps, det vill säga att driftsätta de här och sköta agenterna över tid. Och sist men inte minst och i många fall det viktigaste, att driva implementering och transformationsarbetet. Det vill säga att jobba mycket med förändringsledning och göra organisationerna redo för att arbeta med AI. Med oss idag så har vi Peter Svenonius. Han är vd för Business Transformation, ett av dotterbolagen som är väldigt välpositionerade inom AI. Välkommen Peter. Tack så mycket Daniel. Peter Svenonius heter jag, vd för Business Transformation som sagt. Och det Daniel visade var ju lite en överblick hur marknaden ser ut så som de siffror vi får uppifrån. Jag tänkte dela med mig av det vi hör på golvet får man väl säga, utifrån de kunddialoger vi hela tiden har och de kundmöten vi har. Om förra året handlade mycket om generativ AI och även då låg svenska bolag och organisationer efter, så har det stora ordet i år varit agenter. Agenter inom AI och hur man kan använda agenter i sina olika verksamhetsprocesser. Så vi har under Q1 nu pratat med ett antal olika kunder, vi har ett antal olika kundprojekt och kunddialoger igång och vi hade ett crescendo här i mitten på april där vi hade 2 fullsatta event tillsammans med Microsoft på våra kontor i Stockholm och Göteborg. Och det är väldigt tydligt att den här frågan om agenter finns på många av våra kunders radar och agendor. Och det som jag ska lyfta fram 3 stycken citat eller från några kunder jag har pratat med under första kvartalet. Det första var
inom fordonskoncern där man sa att man inte hade kommit så långt med agenter, och den främsta anledningen var att man saknade ett ramverk för att faktiskt hålla koll på de här olika agenterna när man rullade ut dem i sina olika kärnprocesser inom forskning och utveckling då. En CIO för ett stort fackförbund som sa att hjälp med verksamheten springer ut på stan och shoppar massa AI-verktyg. Det där är inget bra för att vi behöver hålla koll på vår data, så hjälp oss att flytta in det här i vår Microsoft-miljö som vi redan litar på, och vi får också kopplingar till andra system och en styrmodell som vi kan ha över tid då. Vi pratade med en ekonomichef där man skulle rulla ut en agentfunktion men hade inte tänkt på licensfrågan. Och det är också en sån fråga som vi ser att vi behöver ge råd till kunder att det finns olika modeller både hos Microsoft och andra hur man faktiskt köper de här AI-verktygen som krävs för att man ska få ut effekten. Och i det här fallet så såg man då att skulle man köpt vanliga licenser till alla användare så skulle man ha en kostnad på ungefär 1 miljon i månaden. Och det gick istället att lösa genom att man betalade efter hur mycket man använder de här verktygen. Så det finns många frågor här som man behöver tänka på. Och B3 ligger väl rustade till. Vi var tidigt på den här frågan om generativ AI. Vi gjorde 100 stycken AI-relaterade projekt förra året och det har då fortsatt i år såklart. Vi har kunder inom egentligen alla sektorer, offentlig sektor, privat sektor, och vi ser också att AI handlar inte om teknik. Det är precis som Daniel var inne på, så handlar det om egentligen att kunna förstå var kan AI göra nytta i en verksamhetsprocess och sen att lyckas implementera den och få medarbetare och chefer att liksom ställa om arbetssätt i vissa fall när man överlåter en del arbetsmoment till AI och agenter. Och självklart så behöver man ha koll på säkerhet på sin data. Man behöver ha koll på att kostnader inte sticker iväg. Och här ska jag säga att vi ligger väl till. Vi har agenter i produktion hos flera kunder och såklart även hos oss själva då. Om man ska titta på vad det här, Daniel var inne på det, att det påverkar flera delar av vår affärsmodell och vår leveransmodell. Vi hjälper kunder att identifiera var finns nyttan och att skopa den frågan. Vi hjälper kunder att bygga den första och sätta upp det på en säker miljö så att det faktiskt, man vågar släppa loss en agent i en kärnprocess. Och sen då såklart när man ska ha fler agenter, 10, 100 eller tusentals agenter i sin verksamhet, då behöver man ha en trygg och säker arkitektur och man behöver ha ett ramverk med governance då för att hålla koll på vad agenterna gör, hur de används, vilka driftskostnader man har kopplat till det här. Och en fråga som vi har använt här när vi har pratat med kunder, det är just att om ni släpper loss en agent, vem är chef för den? Man kan tänka att en agent är som en ny kollega i organisationen och då behöver någon vara chef för den. Och det samstämmiga svaret från de kunder vi har pratat med är att det är troligtvis inte IT som ska vara chef för alla agenter utan snarare processägarna som behöver se agenterna som en typ av kollegor som de behöver ta ansvar för och följa upp och kolla att agenterna gör det de ska och utveckla dem över tid. Vi har valt Microsoft som plattform. Många kunder har redan valt att trygga med det. Det gör att man får inbyggt stöd, man kan bygga vidare på det man har. Och det man ska komma ihåg också är att Microsoft erbjuder flera olika plattformar då för att bygga de enklaste agenterna som användarna kanske möter i sin 365, lite mer avancerade agenter upp i vissa verksamhetsflöden och de mest avancerade då som byggs i Microsofts Azure AI Foundry. Och som jag sa så har vi gjort det här själva. Förutom att prata med kunder och hjälpa kunder så har vi också byggt agenter själva. Förra året så byggde vi en matchningstjänst som är i full drift där vi nu frigör tid för våra chefer och kortar tiden till nästa uppdrag för våra konsulter. Under det här kvartalet så har vi byggt 3 stycken agenter där vi låter våra medarbetare prata med en huvudagent och sen så kan den då koppla till specialistagenter inom HR, inom ekonomi och ekonomisupport och inköp. Och det här är då några exempel på processer som vi har identifierat och vi ser att i kunders verksamhet så finns det troligtvis på alla avdelningar, alla funktioner så finns det processer som är lämpade för att implementera
agenter som antingen agerar autonomt eller kanske till en början avlastar människor och bidrar med beslutsunderlag. Och det här är någonting som vi ser växer väldigt starkt då. En viktig lärdom här som vi har från egen när vi har gjort det här på oss själva och ihop med kunder, det är att du måste absolut ha koll på teknik, du måste ha koll på ditt data, du måste göra det i en säker infrastruktur, men du behöver också vara duktig på förändringsledning och att kunna ändra arbetssätt. Och vi är väl rustade för att kunna hjälpa kunder med allt det här. Det handlar om att identifiera var finns det första caset, att faktiskt skapa förutsättningar för det och få ut en agent i drift. Det som händer då, det är att man får konkreta resultat snabbt. Det finns ofta lågt hängande frukter där man kan frigöra mycket tid eller förbättra upplevelsen för en intern kund eller en extern kund, och såklart höja kvaliteten när man nyttjar agenter på rätt sätt. Och det frigör tid då för människor i första hand i organisationen att göra mer värdeskapande uppgifter. Sen när man skalar, då behöver man ha en säker arkitektur. Man behöver fundera på hur ska de här olika agenterna samverka och hur ska medarbetare och externa användare komma åt de här agenterna. Och såklart, hur håller vi koll på agenterna? Har vi en governance på plats som gör att vi kan hålla koll på hur agenterna används, hur de interagerar, att de fattar rätt typ av beslut. Och såklart, driftskostnader behöver man ha koll på. Vi ligger väl till här tack vare att vi har investerat så mycket tid och kunskap de senaste åren på att försöka förstå hur AI påverkar oss och våra kunder. Och vi ser nu att det börjar ge effekt ute på marknaden med de dialoger vi har just nu hos kunder. För att knyta ihop säcken, det här är agentmarknaden är fortfarande ny. Jag skulle säga att vi ligger bra till. Vi bygger vidare på de investeringar vi redan har gjort och vi gör det själva på oss själva, vilket gör att vi får en väldigt bra erfarenhet som vi kan ta med ut till kunder och rådge. Vi kan hjälpa dem att sätta upp och vi kan hjälpa dem att hålla koll på sina agenter över tid. Det var det korta jag tänkte berätta om agenter. Ett superspännande område som vi ser växer just nu. Tillbaka till dig, Daniel. Stort tack, Peter. Mycket bra. Då ska jag försöka summera det vi har sagt totalt under föredraget här. Som sagt, det är ju ett ganska svagt kvartal som präglas av osäkerhet på marknaden. Men exkluderar man Webstep så är tappet faktiskt begränsat till 0,8%. Vi har många av våra dotterbolag som går bra. I synnerhet de som är exponerade mot AI och kanske framför allt AI inom tidiga skeden. Att jobba med data engineering och städning av data och säkerhet. Det finns också ett antal bolag som kämpar en del. Vi behöver därför fokusera fortsatt på kostnadskontroll. Och vi rekryterar, men vi väljer att rekrytera i de områden där vi ser en tydlig efterfrågan. I Polen, där tappar vi omsättning men har bra marginaler. Vi tror på tillväxt från kvartal 2. Norge är tvärtom då, har en väldigt stark tillväxt med en svag lönsamhet. Där behöver vi jobba med kostnaderna. Marknaden för AI växer och blir allt viktigare. Vi som B3, vi har möjlighet att erbjuda tjänster längs hela värdekedjan och är bra positionerade. Och därför så tror vi ändå att vi har ett 2026 framför oss som vi möter med tillförsikt. Sist men inte minst så fortsätter vi vinna utmärkelser för oss som arbetsgivare. Det tillsammans med ett väldigt högt ENPS gör att vi tror att vi också är en attraktiv arbetsgivare som kommer att kunna rekrytera de talanger som det är brist på framåt. Och med det så tror jag att vi öppnar upp på frågor. Ja visst, vi får tacka er alla som har skickat in frågor till oss på ir@bt.se och det går självklart bra att fortsätta med det under dagen. Och då är den första frågan kopplat till lite det du var inne på, att vi har tappat omsättning och vi har färre antal medarbetare. Vad kan man säga om nuvarande rekryteringstakt och när förväntar vi oss att återgå till organisk tillväxt på svenska marknaden? Det är en svår fråga givet omvärldsläget. Men rekryteringen i första kvartalet är ju i princip plus minus noll. Vi har anställt lika många som har lämnat. Och vi har väl en hopp om att året som helhet kommer att gå på plus. Mm. Och marknaden är osäker med nya utmaningar.
Hur exponerat är B3 för ett fortsatt försämrat geopolitiskt läge? Har bolaget många långsiktiga uppdrag eller får det effekt direkt? Kan du säga något om det? Jag skulle säga att majoriteten av våra kunder befinner sig i relativt ocykliska branscher med ett lägre konjunkturberoende. Vi har en stor exponering mot bank, finans, försäkring, även mot offentlig sektor, där många av konsulterna sitter i längre uppdrag. Samtidigt så är vi såklart beroende av den totala tillgången och efterfrågan på IT-kompetens. Så visst har vi ett tydligt beroende av konjunkturläget. Sen kom det en fråga om Norge, kanske kopplat till dig då, Andrea. Där kan man se en stark tillväxt avseende omsättningen men svaga marginaler. Vad är det som driver de här svaga marginalerna? Är det strukturellt eller är det någonting tillfälligt? Men som jag nämnde på segmentsliden för Norge, så har vi ju framförallt en bra tillväxt tack vare underkonsulter, men samtidigt en låg debiteringsgrad på våra egna konsulter. I kombination med en hög overheadkostnad så bidrar det med väldigt svaga marginaler till att negativa nu under Q1. Det är inte ett strukturellt problem. Vi ser tydliga actions att ta. Vi kommer att initiera ett kostnadsprogram nu på kort sikt. Vi kommer fortsätta att investera i sälj och debitera, alltså sälj och få ut de här konsulterna som är obelagda. Så framåt så ser vi ju helt klart en ökad marginal när de här har fått effekter. Så kom det en nyfiken fråga om AI-agenter som du berättade om. Yes. Hur tror du att konsultmarknaden kommer påverkas av AI-agenter framåt? Jag tror att konsultmarknaden, precis som alla branscher och sektorer, kommer påverkas väldigt mycket av AI och såklart även av agenter. Det kommer påverka vad vi människor lägger vår tid på och hur vi faktiskt ser på värde. Och här tänker jag att det konsultbolag som är väl rustade och förberedda och förstår det här och kan hjälpa kunder men också applicerar AI i sin egen leverans, den kommer komma ut som vinnare. Och jag tror att vi ligger väldigt bra till där. Webstep pratade du en del om, framförallt i början. Det har belastat resultatet sedan förvärvet. Hur påverkar det här B3s syn på ett framtida förvärv? Är förvärv M&A fortfarande en del av vår tillväxtstrategi? Jag skulle säga att det ligger ju inte överst på den strategiska agendan. Både utifrån strategisk synpunkt men även utifrån vår skuldsättning. Men det är klart, dyker rätt möjlighet upp så är det definitivt inte uteslutet. Men då kommer det att finansieras förvärv med hjälp av aktier snarare än med kontanter. En till liten en ekonomisk fråga då, så att jag har den till dig, Andrea. Hur ser arbetet ut med att anpassa kostnadskostymen i ett läge där marknaden är avvaktande? Vad bromsar man och var väljer man att investera? Vi har ju med oss nu vårt kostnadsbesparingsprogram Fit for Growth som har gett effekt i PNL:en och kommer ge fram. Men det är såklart, ser vi att marknaden skulle fortsätta vara tuff med svag debitering och nedåtgående konsulter, då behöver vi göra mer. Detta är någonting vi successivt jobbar med. Så fort marknaden ändras så behöver vi anpassa kostymen då efter intäkterna. Det vi jobbar på, det är ju liksom strukturell OH, men vi tittar ju också på effektivitet i form av att vilka processer kan vi effektivisera med AI? Hur kan vi frigöra tid för våra ledare att fokusera då på sälj? Så vi investerar mer ut mot sälj till marknaden då. Vi säkerställer att ledarkapaciteten är så optimal den kan vara. Och samtidigt då kör vi ett stort fokus på AI generellt i bolaget då. Så det investerar vi väldigt mycket i nu då. B3 rankas högst som arbetsgivare och lyfter också det som är en styrka. Hur kan du se att det konkret bidrar till rekrytering och konsulttillväxt framåt? Vi är ofta med på branschevent. Vi är partner till Women in Tech. Det är också en kultur där det händer väldigt mycket i företaget. Det är mycket aktiviteter, det är mycket utbildning, det är mycket träning.
Och det här hjälper ju oss att både locka talanger, men kanske framförallt också att behålla de talanger vi har i bolaget. Sen var det en fråga kopplat till bankfinans som ganska lång tid har varit BT:s starkaste segment. Kan du berätta något? Vad är det som driver den styrkan? Nej, men det är väl kanske just det att vi har väldigt lång erfarenhet av branschen. Vi har ju 2 dotterbolag som har varit verksamma i över 20 år inom bank, försäkring och finansindustrin. De har djup verksamhet och branschförståelse. De har även väldigt bra förståelse för vad hela B3 kan erbjuda. Så att de kan ju nyttja hela B3s bredd av konsulter applicerat för behoven i just den branschen. Och det är väl det som är förklaringen till framgången helt enkelt. Ja, men vad bra. Då tror jag att vi ska ha täckt de frågor som har kommit in. Och är det så att ni har fler frågor så är ni varmt välkomna att ställa dem till oss fortsatt på ir.bt.se. Så med det har det blivit dags att runda av. Sen lämnar jag över till dig, Daniel. Sista Ja, hälsning. då vill vi bara tacka så mycket för alla som dykt upp och lyssnat på oss och ser fram emot Q2-presentationen i juli. Tack för idag. Tack för det. Tack.